Hej på er. Bonnie här. Ja, jag vet. Jag borde göra en vignett. Det får bli en annan dag. Jag har i helgen suttit och kollat igenom lite videoklipp som jag har. Och tänkte faktiskt fokusera lite grann kring Johnny Kask. Johnny Kask var ju ett jävligt lekfullt projekt som jag och Mike körde igång. Idén där var ju att göra svenska kravallversioner av Johnny Cash låtskatt. Låtar som man förknippar med honom. Det där var jävligt roligt och det utmynnade till slut i ett band. Det där bandet hade vi jävligt kul med, för det var ju så jävla laid back och avslappnat och det var ju bara kul och ganska ofta hellre än bra. 2010 så anmälde vi oss till arrangemanget Mariostad. Det var ju en stadskarneval i Mariestad då. Den har varit med jämna mellanrum sedan 400-årsjubileet 82 tror jag. Ni Mariestadbor får ursäkta mig om jag har fel i sak här. Men i alla fall, Johnny Kask anmälde sig att delta i det här karnevalståget 2010, augusti. Och vi pyntade upp en släpkärra, kopplade på den på en gamla andra världskrigs jeep. Hängde på ett dieselaggregat. Och så gjorde vi våran grej där. Och ölen flödade, stämningen var på topp och vi hade jävligt roligt. Det var en bra dag att vara medlem i Johnny Kask. Så jag tänkte dela med mig av några klipp ifrån den festivalen. Lägg särskilt märke till våran trumsektion. För dagen till ära hade vi faktiskt också fått med oss våran första trummis, Peter Gustafsson. Körde lite Rio percussion sådär. Att komplettera våran ordinarie trummis, Mattias Smacko. Man kan väl säga att de var hyfsat förfriskade. Det var ju väl alla i för sig, om sanningen ska fram. Ja, här har vi i alla fall Johnny Kask på Mariostad-karnivalen 2010. Here it is! Hur långt är det kvar? Ja, man försöker ha nya hem till varje stad. Jag har haft öl och vin och sprit och god och slått och små. Min hem är där jag än är stor så snälla glasar på. Metafis, går min klocka rätt? Hur lång tid kan det ta tills vi når våra slut? Jag har tråkigt här i vart och jag har slut på tid för driv. Och jag har visat röven för allting vi kört förbi. Jag sitter jag i diket och reser.
sliter upp som svin. Böker åt dig och tvän och dricker åt sin svin. Ja, jag känner med isolerad sen. Kan du så käk morgon, middag, kväll. In i stadens stadspark och kissade, så ser ni en konstig kille i bastkjol, så häller vatten på honom, så vi får tillbaka honom.
fler. Stan ska ju lyst. Jag slösar på mitt liv på att sakna dig. Och det sanningen går upp dig. Då saknar du mig. Vad säger man? Ett Johnny Kask en varm sommardag på karneval i hyfsad högform. Så där kan det gå. Okej, tack för att ni har tittat. Är ni lite nyfikna på vad som händer framöver, så varför inte prenumerera på kanalen? Tryck någon liten like, lämna gärna lite kommentarer. Man kan ju också klicka i den där lilla klockan där, bjällran, vad det nu heter, så kan man få lite notifikationer om och när någonting händer. Okej, det var dagens Walk on the Memory Lane. Titta gärna in igen. Tills dess, ha det gott där ute. Hej.